Välkomna till Studio Access. Programmet idag ska vi ägna åt en liten tour d'horizon över läget i svensk politik. Och det gör jag tillsammans med Patrik Kronqvist, politisk redaktör i Expressen, och Tove Livendal, politisk chefredaktör i Svenska Dagbladet. Varmt välkomna. Tack så mycket. Patrik, går det dåligt eller bra för regeringen? Det går bra för regeringen, måste man säga. Det började ju väldigt svagt med inflationen steg, priset på bensin ökade, turkarna trilskades och så. Men alla de där faktorerna har ju ändrats nu. Så nu, allt det som talade emot regeringen precis i början i mandatperioden går ju bra nu. Det är inte kanske regeringens förtjänst helt och hållet, men nu är vi med i NATO. Priset vid pump har sjunkit. Räntan kanske kommer vidare också. Sen tror jag också att vi börjar se en del, eller väljarna börjar märka att det händer en del. Det kommer en del reformer, att man får en hel del gjort i regeringskansliet. Så att, det börjar peka uppåt igen för regeringen. Och tittar man på opinionsmätningarna så är det ju match igen också. Jag tror också att det hör samman lite grann med en opposition som också har blivit svag. Att Magdalena Andersson överraskade mig som oppositionsledare, att hon var väldigt duktig där i början. Och de hann ju knappt andas riktigt regeringen de där första månaderna. Men jag tror att hon har visat sig vara lite otålig och hamnat på defensiven också efter de här debaklen med den politiska vilden och attacken på Henrik Jönsson och sådär. Så att det här, den här osårbarhetsskölden som hon har haft har fått en del skråmål på sig. Okej, Tove, vad säger du? Ja, men jag håller nog allt väsentligt med. Jag tänker att det är en regering som har kanske haft tidernas sämsta förutsättningar. Och dessutom inte, jag menar, den har inte ens ett eget stöd i riksdagen, utan är liksom under förutsättning att man kan samarbeta med Sverigedemokraterna, som inte är ett borgerligt parti, så ska man liksom ändå försöka regera landet. Och som är alla de här externa faktorerna, vi har krig i Europa, vi har väldigt många osäkra faktorer ute i världen, så är det ju ändå remarkabelt, tycker jag, att de jobbar på. Det får man ge dem, och jag tror att det är det också som man börjar se i opinionsmätningarna. Att det är, sen finns det jättemycket som borgerliga väljare, finns det jättemycket att önska att de gjorde också. Men med tanke på hur det lät vid tillträdet, att Sverige skulle liksom falla ner i mörkret, så får man väl säga att det går hyggligt i alla fall. Du säger att det inte nödvändigtvis är regeringens förtjänst det här att inflationen har gått ner och att Erdogan har lugnat ner sig och sånt här. Man kan ju omvänt säga att det var inte direkt regeringens fel heller att det blev inflation. Precis, och att Erdogan bråkade, så att säga. Så är det din bild att vi ser en politik nu som handlar mindre om vad regeringen faktiskt har för sig och mer en stämningsbarometer där man är glad eller missnöjd med sakernas tillstånd? Jo, men så är det ju. Så är det ju väldigt ofta i politik också. Men sen får man väl säga att bensinpriset är lågt nu. Det beror ju väldigt mycket på aktiv politik. Sen vet inte jag om jag tycker att det är en väldigt bra politik, men det måste ju ändå regeringen kunna ta åt sig äran av. Men jag tycker också att det är på ett annat sätt en fråga om stämningsläget, att politiken handlar väldigt mycket om den också. För kollar man i sak så är det inte speciellt stor skillnad nu mellan Tidöpartierna och Socialdemokraterna. Socialdemokraterna vill också gå åt kriminaliteten och migrationen. Och jag tycker det kanske är lite underrapporterat, men även i klimatpolitiken så börjar ju Socialdemokraterna känna en tveksamhet inför reduktionsplikten och så. Så att i det stora kortet, förutom när man talar om vårdkrisen, så handlar det ju om att Sverigedemokraterna är ett hot mot demokratin och så. Så att Socialdemokraterna, Magdalena Andersson, vill också få det här till ett stämningsval, tror jag det nästan. Jo, men så är det ju. Och så har det ändå varit under ganska lång tid. Att om man tittar reellt på politiken så har det inte funnits gigantiska skillnader mellan det röda och blå blocket. Och sen Sverigedemokraterna kom in och de andra partierna också justerade sin migrationspolitik, så blir skillnaderna ännu mindre. Och då återstår liksom andra saker. Man kan ta sin tillflykt till mer, vad ska man säga, kulturkrigsartade konflikter och välja den sortens, den här liksom demokrati
ja, just blåsa i luren för att demokratin är hotad, som Magdalena Andersson försökt göra, det blir ju vad som återstår då. Jimmy Åkesson och Ebba Busch rök ihop här härom veckan, men i övrigt har det ju varit rätt så fredligt ändå inom Tidökretsen med regeringen å ena sidan och Sverigedemokraterna den andra. Har det utvecklats ungefär som du förväntade dig? Ja, jag förväntade mig att man från ömse sidor skulle kavla upp ärmarna och försöka få det att fungera, inte minst bara för att säga till olyckskorparna att vi kan arbeta. Och Sverigedemokraterna så tror jag att det var viktigt att signalera att vi är ett parti som man kan ta på allvar även när det gäller. Och de rapporter man får inifrån tyder ju också på att det allt väsentligt är ett samarbete som fungerar väl, att man kan föra respektfulla samtal och försöka konstruktivt fokusera på de områden där man behöver komma överens. Sen tror jag att det är nödvändigt, och jag tror vi kommer få se mer av det, att de positionerar sig gentemot varandra. Jag tror vi kommer få se mer av den varan när vi närmar oss nästa val, därför att Sverigedemokraternas väljare, i synnerhet nu om den här tendensen som vi ser att Moderaterna drar ifrån Sverigedemokraterna ökar, så kommer de att behöva särskilja sig för sina väljare och kanske också gripa efter den för dem så väldigt åtråvärda underdog-positionen, som är lite svårare nu när man stödjer regering. Så att jag tror att det kriget som uppstod nu gynnar egentligen båda sidor. Jimmie Åkesson behöver positionera sig och säga att nej, men spela på det här finns det finborgare och som inte, där vi inte duger, och den här offerrollen som Sverigedemokraterna ju har härbärgerat så mycket och artikulerat. Och för Kristdemokraterna så handlar det också om att markera särart och säga att nej, men vi är någonting annat än Sverigedemokraterna. Och det är de ju. Så att jag tror att det både är riktigt att man då tydliggör skillnader, men jag tror också att det är taktiskt rätt. Man hör ju liksom företrädare för Sverigedemokraterna som sitter i de olika utskotten, och många av dem låter i stort sett som vilken politiker som helst nu för tiden. Så går det ett tag och sen är Jomshov ute och vevar på något sätt. Ser du det där som orkestrerat, att man talar till två olika publiker? Till viss del tror jag att Tove har rätt, att om det ser lite dåligt ut i opinionsmätningarna så kanske man skruvar upp temperaturen lite grann. Men jag tror också att det i medierna finns en efterfrågan på det här, att det är inte så spektakulärt att säga att det går bra in i regeringskansliet, och det är inte speciellt många frågor som hissas upp till partiledarna, utan man tuggar på och man tar reform efter reform. Men det är ju mycket mer lockande såklart att peka på en Jomshof eller en Björn Söder. Men jag tror det finns ett problem här för Moderaterna, att det är en viss asymmetri ändå. För att Sverigedemokraternas väljare är ju väldigt okänsliga när det kommer till den här typen av skandaler. Man tycker inte att det Jomshof säger är ett problem, men det blir ju ett problem för Moderaterna. Så att vi har någon slags dans mellan Socialdemokraterna, som väldigt gärna vill ha Sverigedemokraterna som en huvudmotståndare, och Sverigedemokraterna som inte heller har något emot att ha den rollen. Så att Moderaterna och den här mer borgerligheten hamnar ju i kläm mellan de två krafterna i svensk politik. Mm. Finns det någon väg ut ur det? Jag tror det finns ju en del röster som säger att Moderaterna borde konkurrera mer med Sverigedemokraterna och bli mer radikala. Jag tror inte att det går inte att vinna riktigt det kriget, tror jag. Utan jag tror att den inriktning man har nu, där man har väldigt seriösa företrädare som vinner respekt även i oppositionen, en Gunnar Strömmer eller en Paul Jonsson och i stigande grad även Ulf Kristersson, att det här långsiktiga spelet, jag tror att Moderaterna behöver vara det här partiet som inte bara vill saker utan också kan genomföra dem och se till att det blir bra politik. Jag föreställer mig att Moderaterna börjar rusta sig mentalt lite grann, fortfarande på sparlåga, men lite grann för livet efter 2026, nästa val. Och att man då inte kommer att kunna hålla SD utanför regeringen en gång till. Jag tror också att Moderaterna verkligen, verkligen vill vara ordentligt större än Sverigedemokraterna för att det där ska fungera. Hur ser en väg ut för en att komma dit hem? Ja, men där skulle jag nog ordinera samma recept som Patrik inne på. Jag tror att Moderaterna och Sverigedemokraterna är så
väsensskilda partier också, man, alltså, historiskt, kulturellt, vad de har med sig erfarenhetsmässigt, och man röstar på dem av olika bevekelsegrunder, inte för man tycker lite olika utan för att man vill skicka olika signaler, är min uppfattning. Att, och det finns ju också då en helt annan förväntan på att Moderaterna ska använda sina idéer, sin erfarenhet och kunskap till att göra riktig politik, styra landet och så vidare. Och sen så har man, kan man ha Sverigedemokraterna som ett slags blåslampa. Men man förväntar sig inte samma saker av Sverigedemokraterna. Och jag tror att Moderaterna nu, ju mer man fokuserar på att liksom använda det utrymme man har nu för att föra landet åt rätt håll, desto bättre är det. Och då räcker det då inte, menar jag, med det som konstituerar Tidösamarbetet och det som gjorde att man fick en ny regering, nämligen få ordning på Sverige, lag och rätt, migration, kriminalitet. Detta, jag menar, det är liksom en tallrik full. Så det är inte så. Det är inte så att det är en liten uppgift och den kommer inte vara löst nästa val. Men jag tror att det är viktigt för borgerliga väljare, moderata väljare, att se att den här regeringen förmår något mer. Jag får inte bara några som jobbar på med saker som kommer att ta generationer, utan de lyckas också driva Sverige i en mer borgerlig riktning. Och då måste man in på sådana frågor som är där Moderaterna, ja men, man har sagt att man ska vara frihetens parti. Och där får man göra, man får gå hem och läsa sin Hans Zetterberg och titta på de olika sfärerna och se, okej, hur ser det ut i de olika sfärerna? Hur kan vi åstadkomma mer frihet för akademin till exempel? Hur kan vi se till att, ja, men, ta den här stormen som blev efter en marginell justering av en kulturbudget i Norrköping, säger någonting om hur icke-robust det liksom, kultursfären är från politiska beslut. Utbildning, alla de frågorna, men inte minst då företagsamhetens parti har också varit Moderaterna. Och se till att man som väljare kan säga att ja, de jobbar på med de här frågorna, de kommer att ta tid, men de har baske med också se till att öppna upp mer för det som är det skapande och kreativa Sverige under den här tiden. Och därför så har jag förtroende för att de kan förvalta makt, inte bara bli staten utan faktiskt också ha en borgerlig agenda. Det tror jag är viktigt. Är det en omöjlig ekvation för Moderaterna att å ena sidan samarbeta med SD och andra så måste de bli större i storstadsområdena framför allt? Det är en väldigt svår nöt att knäcka åtminstone. Och jag tror att jag är inte säker på att det är valvinnande att öka akademins frihet eller så, men det är nödvändigt. Så att man, jag tror att ja, man jag tror att det handlar också om att Sverigedemokraterna behöver, kanske också för att det här ska bli möjligt, visa att man är ett regeringsdugligt parti. Det kom den här nyheten som Expressen hade igår här om en tidigare medlem i försvarsutskottet som har gått ner sig rejält i det här ryska narrativen och befinner sig i Ryssland och så också. Det där är inte den enda typen av skandaler som vi har sett. Vi har förvisso sett det även i Vänsterpartiet, men det finns en besvärande historia av företrädare som har utgjort säkerhetsrisker helt enkelt. Och har man gjort upp med det och har man den kompetensen som krävs för att komma in i regeringen också. Jag tror att det behövs lite mer självrannsakan där hos Sverigedemokraterna om det också ska bli aptitligt för borgerliga väljare att de ska komma in i regeringen. Hur är det med den där vitboken det har talats om i alla år? Var den på väg nu, del två? Jag vet faktiskt inte hur långt man har kommit med den. Men det är ju också det där att jag kan inte bedöma vilket mått det är någonting som det finns en efterfrågan på inifrån. Utan om det är någonting som är just så här att vi måste inför omvärlden bevisa att vi är sådana som kan vara i öppna rum. Men jag tror att det är, man brukar ju säga att vara liberal är att vara kluven. Jag tror att det är väldigt kluvet att vara sverigedemokrat. Just därför att man har möjligen då ambitioner som inte går i linje med det som mandat man har fått med sig från väljarna. Så om man ska vara den som så här, opponerar mot sjuklöven och är den här som sticker ut och säger hur det är och vägrar liksom bli traditionella som ett traditionellt parti, men samtidigt vill göra sig till en
pålitlig samarbetspartner, då finns ju en inneboende motsättning där. På något sätt är det också som att partiledningen i Sverigedemokraterna i vissa frågor är mer radikala än vad väljarna. De har blivit väldigt stora och då har man fått, man följer väljarna till viss del, upplever jag. Man har fått tona ner sin kritik av EU, många av de frågorna. Det som är intressant att se med Sverigedemokraterna också, vilken väg man tar efter Jimmy Åkesson. Kommer det vara en ny generation? Kommer det vara de här till synes kloka personerna inom regeringskansliet som tar styråran, eller kommer det vara någon yngre Jomshof som får styra? Det kommer att avgöra väldigt mycket i svensk politik hur det blir. Så är det. Kan vi prata lite om statsministern? Du sa, tror jag, bisatsvis här att det börjar gå bättre även för Ulf Kristersson här. Varför har det dröjt så länge och vad är det som har gjort att det har lyft? Jag tror att det lyfter nu för att han har en hel del framgångar att kunna visa upp. Du har NATO-medlemskapet, du har bensinskattesänkningarna till viss del, reduktionsplikten. Sen är det också så med statsministern att man växer in i rollen. Det gör någonting med en när man åker till Europeiska rådet och man träffar Joe Biden och så vidare. Jag tror att ur ett medialt perspektiv så har Ulf Kristerssons problem varit att han har gillat det här jobbet lite för mycket. Jag tycker man anar en sån irritation hos kommentatorer. Liksom, han har mingel och han använder Sagerska som en mötesplats och det är någonting negativt. Men jag tror helt enkelt med tiden här har man visat att när han visar resultat så kommer också förtroendet i ökande grad. Tove, vad tror du? Ja, det är ju det spekulativt. Jag hörde någon gång att när man liksom möter eller mäter partiledares popularitet så är ju, ska man egentligen fråga vad är det egentligen jag mäter för någonting? Vad är det jag vill ha? Och om man då till exempel skulle ställa frågan vilka av de här partiledarna skulle du vilja ha som lärare till dina barn? Så får du ett svar. Om du frågar vem vill jag gå ut och ta en öl med och sitta ner och prata med, så blir det ett annat svar. Ulf Kristersson är nog den kategorin man skulle kunna tänka sig ha som lärare till sina barn. Så här, ordning och reda, och det är liksom ingenting som... Men det är inte säkert att likabilityn skulle vara på samma sätt. Jag menar, där vet vi att Jimmy Åkesson uppfattas som mycket mer jordnära och liksom det är någon som man kanske kan relatera till. Än en person som aldrig tycks bli trött och springer maraton och såna där saker. Så att det finns ju någonting där som är en kombination av personlighet, vad personen står för, signalerar, allting som avgör vad det är som händer. Är det någon som blir en med folket eller inte? Och sen kan man säga att tiden gör sitt till. Och det är väl det, nu kommer han över tid, så kommer folk att få en större uppfattning om vem man är och vad han går för. Jag har sett mätningar, man liksom vet inte om man kan lita på honom, och det är också sånt som visar sig över tid. Om en människa står pall och består testet och tar sig igenom svårigheter. Och där tror jag ju att han nu håller på, om han då har varit ganska okänd för stora delar av väljarkåren, så håller han nu på sakta på att bygga på ett förtroendekapital. Att ja, det har inte varit enkelt. Han har navigerat sig igenom ganska svåra, kryssat sig igenom ganska svåra skär hittills. Så att jag tror att det, om han fokuserar på jobbet, så tror jag att han också kommer att få en belöning i det. Medan då, om man tar oppositionsledaren som är på något sätt, jag vill säga, tycker jag personligen hade en förtroendepik i, när hon var statsminister, lämnade in NATO-ansökan, så var det liksom en annan resning i hela hennes ledarskap, och sen försvann det där och det blev någonting annat. Det blev som att försöka hitta genvägar till att manifestera någon slags popularitet, och det blev inte bra. Jag tror också det att Ulf Kristersson som oppositionsledare var väldigt osynlig. Man syntes i mediemätningarna att Elisabeth Svantesson och Gunnar Strömmer vissa månader syntes mer än vad han gjorde. Det kom ju en synlighet med statsministerrollen som också ger förtroende. Och apropå det du säger om Magdalena Andersson, att i viss mån så blir det här relativt, det här förtroendet också. Och att när det går sämre för henne så framstår också Ulf Kristersson i bättre dagar. Och jag har förvånats över det här med Magdalena Andersson, den offensiva strategi hon har valt. Om det nu är en strategi eller om det bara är
taktiserande, men extremt höga opinionssiffror, stort personligt förtroende. Ändå tar man de här riskerna som det innebär att gå i god för en enskild riksdagsledamot med vissa Hamas-kopplingar, eller att man själv ger sig på en medborgare som Henrik Jönsson är. Det vittnar om en otålighet där som inte passar sig i den rollen, och som har också visat sig väldigt skadlig för Socialdemokraterna. Jag tycker det är snällt att säga otålighet. Jag tycker det är ofattbart. Jag vet inte. Jag tänker att det, för mig är det ett haveri att ta hand om sin position och sitt förtroende på det sättet. Det är en slags övermod snarare. Och det blir ju en närmast auktoritär personlighet som kommer fram. Att hon tar sig den här rätten och går fram på det sättet. Det är som att, ja, jag vet inte, det är, för mig blir sinnebilden av när socialdemokratin blir som sämst. Att den är liksom så uppfylld av sig själv så den tillåter sig precis vad som helst. Alltså man får känslan, tycker jag, inför både Kristersson och Magdalena Andersson att de är mycket bättre i positionen i opposition. Att man blir frustrerad när man inte får styra och ställa och bestämma utan bara ska sitta vid sidan och klaga. Men hur mycket är detta Magdalena Anderssons problem och hur mycket är det Socialdemokraternas problem? Jag tror att Magdalena Anderssons agerande spelar väldigt stor roll här. Jag var inne på att hon hade en väldigt bra position, men jag tycker även hela partiet också. Socialdemokraterna är ett parti som har en särställning i Sverige också i hur man behandlas av media. Det finns inget annat oppositionsparti som kan kalla till presskonferens 2-3 gånger i veckan och alla de stora politiska reporterna dyker upp. Och även om det bara handlar om att Tobias Baudin och Anders Ygeman säger att regeringen är förfärlig så kommer man. Men jag tror att man är på väg att spela bort den rollen lite grann. Att man har använt det kortet lite för mycket. Och det var någon presskonferens här, tror jag, strax före jul där någon politisk reporter förtvivlat utbrast: var det här allt? Ja, ja, ja. Eller är det något mer? Det pågår ju nu enligt uppgift ett så att säga, omprövningsarbete inom socialdemokratin. Det är tillsatt ett antal arbetsgrupper. Laven Redar är som då har hand om en grupp som har med migration och integration att göra, är den som har fått mest uppmärksamhet hittills. Hon förutskickar väldiga dramatiska åtgärder men har ännu inte riktigt talat om vilka de ska bli. Är det här på riktigt enligt er uppfattning? Håller S på att verkligen förändras jämfört med hur de har varit under Löfven och när Magdalena Andersson var statsminister? Tove? Ja, jag tror att det är ett ärligt menat försök att ta in partiet på en ny väg. Och det är ju också som man kan läsa i en stor tidning i helgen. Så har Mauricio Rojas suttit och tittat med lite perspektiv och följt och konstaterat liksom att den här gamla idén om som Socialdemokraterna har torgfört väldigt mycket om att den strukturella rasismen är liksom orsaken till att vi har segregationsproblem. Den har ju nu mönstrats ut, det är det man försöker göra. Och istället så talar man om att rasismen kan komma som en effekt av att man har hög segregation och misslyckanden. Och det är ju omvänt, det är ju en hel omvändning som sker. Och den tror jag den sker ju inte utan intern opposition. Jag vet inte, ni minns kanske när Löfven satt och sa att allting, även regeringen, är genomsyrad av rasism. Och hade svårt sedan att specificera exakt hur. Men de här liksom innehållslösa tankefigurerna som ändå varit väldigt starka, de håller på att få släppa för vad jag tror är en mer insiktsfull och verklighetsbaserad analys av hur problemen ser ut. Och det är välkommet, tycker jag. För apropå det där med att allting är relativt så blir ju inte... Alltså, den borgerliga regeringen kommer inte att bli bättre av att den har en dålig opposition, utan den behöver ha en bra opposition som är med och tänker och utvecklar. Så att här, men sen är det ju så att det finns ju en, det här uttrycket då, som du var inne på, att vi skulle få se så åtgärder i en omfattning tidigare aldrig sett, kittlar ju fantasin. Och det är, här tror jag att vi kommer att kunna se så småningom förslag, ja men, av som
bussning, kvotering, den här sortens, alltså om socialdemokratin hemfaller åt den här sociala ingenjörskonsten och lägger det på integrationsproblemen, så tror jag vi kommer ha rätt stark tobak att diskutera politiskt när det kommer till reformförslag. Men jag skulle också förmoda att vad man gör som vanligt, så är det, man kommer också skicka upp ett antal testballonger för att känna av. Det är inte så att det plötsligt liksom rivs ner gardinen och sen så är det liksom ett fullt paket, utan jag tror att man kommer att känna sig fram vad som är möjligt. Patrik, kommer Socialdemokraterna att behålla de här Magdalena, moderata, kvinnliga väljarna om man går till val på bussning 2026? Nej, det kommer man förmodligen inte att göra. Och Socialdemokraterna har en historia av att vara väldigt radikala i tanken, så att säga. Men att när det börjar närma sig att formulera konkret politik, så drar man ofta tillbaka det där. Om det handlar om en ISK-skatt eller bussningsförslag eller så är det inte lika intressant längre. Sen tror jag att det är svårt också att analysera Socialdemokraterna utan att också ta in vem man ska genomföra den här politiken tillsammans med. Och det kommer bli tydligare ju närmare valet vi är också, att jag tror att frågorna kommer att ställas. Men tillsammans med Miljöpartiet, ska ni genomföra det här? Och har ni samma syn på den strukturella rasismen och så vidare? För vi har en situation nu där Socialdemokraterna försöker dra upp röda linjer för Miljöpartiet. Man säger att det här med kärnkraften, det får vi acceptera. Och den här strama migrationen, den ska ju ligga kvar och så. Men till slut undrar man ju liksom, vad är det i Miljöpartiets hjärtefrågor som då ska få genomslag om de ska stötta en socialdemokratisk regering? Så att jag tror som du att det kommer komma en hel del testballonger. Men frågan är om man kommer att kunna vara modig på det sätt som Löfven redan är, när man väl ska realisera den här politiken. Och jag vet att man tittar en hel del på Danmark nu och det man har gjort med gettopaketen där och så vidare. Men jag tror att det är svårt för Sverige att snegla på andra länder, i och med att jag tror att Danmark har någonting kring 8% utrikesfödda, medan vi har 20% i Sverige. Så att den här formuleringen, åtgärder vi aldrig tidigare sett, den är ju väldigt sann. Och frågan är om det är politiskt genomförbart, helt enkelt. En tanke inför 2026 återigen, det är ju att det där valet kan ju faktiskt avgöras rätt mycket kring 4%-spärren. Nu är det ju inte mindre än 4 partier som hovrar runt den. Vilka ligger mest risigt till enligt er uppfattning? Jag tror nog att det är Centerpartiet egentligen. Jag har svårt att se. Alltså, är det någonting som svenska folket verkar vara eniga om, så är det att vi ska ha 8 partier i riksdagen. Det är liksom, det finns ingen chans att åka ur om man väl har kommit in, med några få undantag. Så att, jag vet inte hur många ledartexter man själv har skrivit om att ja, nu åker de ut och sådär. Men man får ju egentligen alltid fel på valdagen. Men den här gången så, i och med att det är så många partier, på båda sidorna är det 2 partier som förmodligen kommer att behöva stödröster. Då är frågan om stödrösterna kommer att räcka till. Centerpartiet har ju fortfarande att liksom under Muharrem Demirok välja en väg. Men det lutar ju åt att man fortfarande vill konkurrera om Magda, Moderaterna, eller vad man ska kalla dem, i storstäderna. Kommer Magdas kärntrupper att vilja hjälpa Muharrem Demirok? Vad är det som tyder på det? Och utöver det så har Centerpartiet, om man ser i mätningarna, egentligen inga frågor där man har något vidare förtroende egentligen. Man pratar fortfarande om Liberalerna som att de har ett väldigt stora problem, men de har ett ganska stort förtroende i skolfrågor exempelvis. Där finns det någonting att bygga på, men var är den här basen där som Centerpartiet ska ta skjuts ifrån? Jag har svårt att se det. Mm. Nej, men jag håller med Patrik. Jag tror att det är det partiet som just nu så här, är svårast att få grepp om vad de vill göra. Partiledarbytet innebar ju också en möjlighet att frigöra sig från överideologin, att motståndet mot Sverigedemokraterna är liksom den överordnade frågan, och det gjorde man inte, utan den ligger fast, den linjen. Och då, ja, man har ju starka frågor, men nu, de är duktiga på att driva på i försvarsfrågan till exempel. Talar om behovet av att vi behöver ha högre försvarsutgifter än vad vi har idag.
De har ju som tidigare som varit duktiga också på att titta på förutsättningarna för företagande. Alltså det är ju en rörelse av självägande personer, mycket entreprenörer och sådär. Men det försvinner ju. Därför att det blir så mycket annat. Man ska liksom ut och vara ett, som göra utspel som om man vore ett 30%-parti. Men Demi Rock ligger ju nu och harvar i förtroendefrågor och sånt här på miljöpartistisk nivå, ja. och verkar inte kunna lyfta över detta. Är han kvar 2026? Det krävs ju att någon stark centerpartistisk företrädare, tror jag, ställer sig upp och säger, eller åtminstone internt signalerar att jag kan ta över det här. För det finns ju inte heller, det är ingen stark avbytarbänk om man ska ta en sportmetafor här. Det är svårt att se att man har ett självklart stjärnskott som kan vända det här. Sen är det ju så att valrörelser också kan få folk att synas mer. Och jag tycker i partiet, om det är någonting som talar för Centerpartiet, så är det att det med dock i partiledardebatter ger ett ganska sansat intryck. Och lite mer uppmärksamhet i valrörelsen kanske kan hjälpa honom. Men lika lite som tränarbyte brukar fungera i fotboll, så är jag inte säker på att partiledarbyte är lösningen här. Det är mycket vi borde prata mer om. Det finns de andra små partierna. Vi har hela ekonomin. Vi har ett stundande EU-val. Men vi får ta det vid ett annat tillfälle. Det har varit jätteroligt att ha er här. Tack Patrik Kronqvist. Tack Tove Livendal. Och tack till er för att ni har tittat.